Tog mig ett härligt dopp på vägen, hörru. Men hopp i land nu allihopa, för nu måste vi spana efter helikoptern och Kottegrön. Nej, det är tomt överallt i den här lilla stan. Ja, vi kanske aldrig hittar Tonto. Turbarna. Och Kottegrön. Vänta, jag känner något som drar. Va? Drar det? Det vibrerar i min... sökarfloppipoppa... Det floppar och poppar, Kalle. Nu! Jag känner det alldeles tydligt. De sänker sig ner mitt i slottet. I slottet är flera hundra år gammal. Tänk om de har sönder och törr. Vi måste vila dit genast på något sätt. Tag plats, stäng munnarna. Va? En korkskruv? Ja visst. Vi får lift, grodan! De är så korkade så de tror att de kan gömma sig där! Men hörru! Nu kommer vi och drar ur korken! Herre! Kottegrön! Tomt, hörru! Korkarna är borta! Tomt och turbarna, menar grodan? Ja, och Kottegrön också! Papegojan, vakta helikoptern noga medan vi spanar i omgivningen! Pojkar, här tar vi oss in. Hur då? Jag har fixat en nyckel. Men vänta bara tills vi får hand om det här slottet. Ja, det är visserligen gammalt och risigt. Men det fixar vi, pojkar. Vi får ju riva ner några torn, förstås. Ja. Och bygga en hel del nya fräscha väggar av betong. Mm. Och så ett glastak över alltihopa. Det här ska bli världens äldsta, supermodernaste lyxhotell. Allting måste förstås göras i största hemlighet. Ja, visst, allt är hemligt. Hemligt. Än så länge jag... Men sen... Hallå, man... Va? Hör! De får inte höra oss. Men dörren är stängd.
gör en enkel vertikalspaning och letar efter en annan ingång. Var är han? Ja, möjligen. Oj! Jag har hittat en ingång. Skynda er upp. Man kommer som en raket, Blå Niklas. Jag kommer också, Vorm. Som en paket. Men grodan, det är öppet. Det blev mörkt här. Vilket spökslott, Kalle! Stråp, tavlan fäller mig med ögonen. Men snälla grodan, det är ju omöjligt. En spöktavla. Vänta, man undrar. Just. Det var det man trodde. Bara vanliga flugor. Grodan skrämmer ju sig själv hela tiden. Jag är nog inte så van med flygspöken. Akvarium i maket. Men vad ska vi göra av det här gamla fängelset då? Fängelset? Det var det jag sa. De ska sätta Kotte Grön i fängelset. Ja, det här gamla fängelset. Det får vi vandra hem. Ja. Var är Kotte Grön? Akta sig, grodan syns. Nej då, om ingen tittar så syns man inte. Okej. Nu vet ni vad som ska göras. Ja, det börjar fixa till sig. Alltså, vi köper Kotteskogen och så rakar vi bort den. Ja, Kotteskogen hugger vi ner. Nej! Nej, protester! När Kotteskogen är borta så har vi en stor öppen plats. Och då flyttar vi det här slottet dit. Och gör om det efter våra fräscha idéer. Och sprayar det med guldfärg. Nej då, ni får inte röra Kotteskogen. Var det något? Och inte det här slottet heller. Men hur ska vi kunna göra allt det här? Med dator förstås. Helt okej. Tonto Turbo i datasamhället. TTD. Här pojkar. Det är vår hemliga datadiskett. Vi sätter in den i vår dator och kopplar in oss på datanätet. Och sen kan vi fixa och mixa precis som vi vill. Ja, den här disketten är det viktigaste och värdefullaste vi har. Vi måste vara otroligt rädda om den. Men titta på ritningen här nu.